Varför tror du folk är så intresserade av historien om Sixten och Elvira? Därför att de flesta tror att det är den vidunderliga kärlighetshistorien. Och jag är så trött på det, för det var ingen kärlighetshistoria. Det var rent bedrägeri från början till slut. Så har vi jo nok haft en forkert opfattelse. Altså, så har det måske været en meget mere brutal og vild historie. Og det synes jeg er vigtigt, at man ikke romantiserer noget, som ikke var romantisk. Hvorfor vil du, at vi skal omvurdere den her historie? Derfor, den handler veldig mye om, hvordan mænd hanterer kvinder.